3205 eller i matte 2a, 3141. Eh, en sida i en dagstigning. har måtten, ser vi här nu då 40 eller ah. ja, vi kan göra en annan mått istället. 27,5 cm och 40 0 cm. Och en annan har 29,6 cm och 23,0 centimeter. Visa med beräkningar att tidningarna inte har samma form. Så deras förhållande ska det vara lika. Så har vi 40, det är där med 27,5 Alltså förhållandet mellan den sida och den här sida är... Vad blir det? Jag ska använda min räknare eh, Här så har vi 40 dividerat med 27,5. Så får vi 1,45. 1,5 egentligen, eller enka, cirka. 1,45 eller 1,5 och den andra är 29,6 uh, med 23 1,3 så so, förhållandet mellan sidorna här är 29,6 dividerat komma 23,0 så får vi 1,3 här är det 1, Fem. Alltså, de är inte exakt lika. Så Det betyder att de är inte är likformiga. Vi skulle visa bara genom beräkningar. Det finns naturligtvis, om den ska vara lika, så det ska det vara 40, med 29,6. Det måste vara lika med 23, med 27,5. Det är också ett sätt att beräkna. Så om man räknar den här nu då, 29, är 40 dividerat med 29 så får vi en där, cirka 1,4. Och på andra är eh, 23, nej 40 dividerat med 29, då är det tvärtom. Den här ska vara tvärtom. att någonting är fel. Vi började med 40 så vi måste börja med 27,5. Dividerat med 23. Och då får jag 27,5. Dividerat med 23. Så får vi 1,2. Så är 1,2. Så deras förhållande är inte lika. är också. Där också här. 1,5 är inte lika med 1,3. Det kan ni göra också. då. Det finns olika sätt att beräkna.